Anna Johanna Persdotter gick bort endast 28 år gammal. När hon föddes våren 1824 var hon ett efterlängtat barn. Hennes föräldrar Inger Thoretsdotter och Per Jönsson gifte sig 1918 men inte förrän sex år senare föddes det lilla flickebarnet. På den tiden var barnadödligheten hög och hon kom att bli den lilla familjens enda barn. Hon växte upp i Släryd i Svartrå och vid 17 års ålder 1841 giftes hon bort med den nio år äldre Lars Johan Persson. Maken kom från Gallagärd i gällarets socken en bit härifrån. Äktenskapet var kärleksfullt och Anna Johanna och Karl Johan fick tre söner. Men den unga moden insjuknade plötsligt. Hon fick hög feber, verk i kroppen och snart täcktes hon av de karaktäristiska kopporna. Hon hade fått smittkoppor och dog den 7 juni 1852. På stenen står ”Anna J Pers 1824-1852, sörjd av en kär make, trenne kära söner, ypperst av kära föräldrar”. Sjukdomen hade varit 1700-talets stora gissel, men det var främst barnen som drabbades. Det fanns ett talesätt som sa att ett barn inte kunde räknas till familjen förrän det med livet i behåll genomgått kopporna. Man har beräknat att under 1700-talet dog cirka 60 miljoner europeer av sjukdomen. 90 procent av dessa var barn. Ännu på 1800-talet fanns alltså smittkopporna kvar. Märkligt är dock att bara två personer i Svartrå drabbades av kopporna. Förutom Anna Johanna ytterligare en ung kvinna som insjuknade några veckor senare. Ingen annan i bygden blev sjuk. Anna Johannas make och Karl Johan blev alltså ensam med de tre gossarna. Några år senare, 1857, gifte han om sig med Augustina Bengtsdotter från Ljungbysocken. socken. De fick två barn men ingen av dem överlevde spädbarnsåren. Däremot klarade sig Anna Johannas tre söner. De växte upp och blev bönder. Mellansonen Karl Johan Karlsson tog över Slärytsgården efter fadern och var även klockare och organist i Svartrå.